gosigt sådär. Jag tänker att jag kommer göra så att jag drar in den här. Och sen så kommer jag ta bort den melodin som är på toppen. Och sen göra någonting som är lite eget kanske. Någonting som är lite kul att göra. Att man lägger annat instrument där. Typ box harp eller någonting. Kanske frozen glock. Och lägger den på samma här för att de överlappar varandra. Ganska schysst. Här kan man ju till och med göra så att man plockar bort. Jag drar ner lite den här wet-signalen på harpan. Jag skulle kunna göra så här. Jag lägger en annan effekt här, eller någon annat instrument, typ. Jag är ett fan av den här Frozen Glock sampler. Och det man skulle kunna göra är att ta någon sån här variant. Och sen så bara flyttar vi allting så att det faktiskt är i rätt tonart. För nu var det ju F. Så egentligen nu så ska jag väl bara i princip kunna flytta det här till ett F. Till något annat. Kanske vi kan spela in. Så, det här är min MIDI-controller. En Audio Oxygen Pro. Det nu är viktigt. Thank you.
Efter när du bara arrangera, och då brukar jag bara copy-pasta hela den här, fyra takten eller vad det är. Och sen så mutar jag saker snarare än att lägga till. Och sen har man ett beat. Det här låter än så länge.